små korrigeringar. Kursen är perfekt. Tittar du framåt ett maken. Här vill du bra här. Hur bra som helst. 50, 40, Toppen. 30, 20, 10. Nu landar den. Inte så hög. Ser vi inte. 10. Sen när vi tar mark så skjuter du fram. Dagens bästa landning. Alltså? Ja. Nu får du stopp på ett elände nu då. Ja, det vet jag inte. Ska man göra det också? Du måste på igen innan banan.